Ja, här står jag med Sara Samadi, ordförande i Ensamkommandes förbund. Igår så trädde gymnasielagen i kraft. Du träffar många ensamkommande. Vad tänker du om den lagen? Tyvärr den bästa lagen som vi har just nu. Och när jag träffar mina kompisar, de säger att de är oroliga för vad som kommer hända. Den här lagen är inte inom kort tid de ska plugga och studera vidare och att de blir stressade. Många av dem vill en bättre utbildning, men tyvärr de har inte hunnit samla in betyg för att kunna börja en gymnasieprogram. Så du tänker att det är ett problem det här att efter att man har pluggat gymnasiet, då har man ett halvår på sig att söka ett jobb? Ja, det är att man blir stressad under 6 månader, att om de kan hitta jobb eller inte, så det kommer påverka deras psykiska, att de tänker hela tiden, kommer jag hitta ett jobb eller inte? Ska jag fortsätta? Har de möjlighet att studera vidare på universitet eller inte? Så.